allihopa och välkommen till min video. Idag ska ni få se Nyarita Shawn Mendes. Plus att i slutet av den här videon så får ni veta info och regler till nästa Rita följare video eller tävling eller vad man säger. Så stanna till slutet om ni vill veta det, eller så kollar ni bara på den här videon. Och så hoppas jag att ni lär er något. Inte för att jag vet vad ni ska lära er. Och jag lovar att typ hälften av alla som klickar in här är här för att se reglerna till Rita följare tävlingarna. Eller tävlingen. Rita följare tävlingarna, vilka tävlingar. Så vi kör helt enkelt. I won't lie to you. I know he's just not right for you. Så nu är jag tillbaks här igen. Och ni får se mitt lilla ansikte här i skärmen. Men i alla fall, nu är ni som är här och ni som är fortfarande kvar i videon, ni väntar säkert på reglerna och infon till Rita följare tävlingen. Och då kommer den här. Och det första du ska göra är att följa mig på Instagram, vilket är, står här. Och det andra du ska göra är att gå in på min Instagram. Och efter den här videon kommer jag lägga upp en video eller en bild. Och under den bilden eller videon eller vad jag nu lägger Och under den här bilden eller videon jag lägger ut så ska du kommentera hur du hittade min Instagram och varför video du vill du helst se som jag har gjort, typ så här gamla teckningar, Malin tipsar, Malin testar, draw with Malin, eller bara typ vanlig ritvideo, eller ska jag testa något nytt, typ vlogga, pratvideos. Alltså skriv vad ni vill att jag ska göra för video, för att jag har så dåliga videoidéer och jag vill helst liksom göra det ni vill se. Det du ska göra är att kommentera hur du hittade min Instagram, och om du har någon videoidé som du jättegärna vill, det här är inget måste att jag ska göra, så kan du jättegärna kommentera det på den bilden eller videon jag lägger upp på Instagram. Och sak nummer tre ni ska göra är att skicka en bild på direktmeddelande. Och det går lika gärna bra med Twitter eller mail, och det står här i beskrivningen. Och jag vill bara säga att jag vill helst att ni ska skicka fler än en bild, så jag kan typ välja mellan era bilder. Så i det här meddelandet, mejlet eller direktmeddelandet eller vad ni skickar någonstans, så ska ni skriva er favoritlåt. Och det var den här videon, och om ni gillar den får ni jättegärna en tumme upp och kommentera precis vad ni vill, för jag har inget att säga som ni ska kommentera. Men om ni jättegärna vill kommentera någonting så får ni kommentera vad ni tycker om teckningen. Så glöm inte att du är fin och bra precis som du är, och lova att handla om just om dig, så ses vi i nästa video. Puss och kram! Hejdå!